Hej och välkommen till kursen IT-säkerhet, kurskoden IRA120. Jag heter William Job och ni har sett mig förr. Jag är programansvarig för webmaster och de olika webpaket. Och så på den här kursen har vi en ny lärare. Ni har sett honom lite grann på Konungsordskursen. Men nu är han examinator, vår IT-expert eller säkerhetsexpert. Och det är Christian Olsson. Upplägget på kursen blir ungefär som den har varit på de andra. Vi har en Disco-sajt. På Disco-sajten så kommer vi att lägga ut allt material som rör kursen. Varje vecka kommer vi att producera eller publicera en modul som innehåller en inspelad föreläsning och alla tillhörande filer, exempelfiler och så vidare, om de passar det ämnet. Om man kan säga ungefär att kursen har två delar. Första är allmänt om IT-säkerhet. Den andra är specifikt webbsäkerhet som passar alla webbpaket. Man kan också säga att Christian håller i första delen, jag i sista. Annars finns det inte så mycket nytt att säga. Böckerna på kursen kan jag dra snabbt. Det finns två stycken. Den som hanterar allmänt säkerhetsarkitektur, som boken heter, ser ut så. Du hittar den i kursplanen som ligger på Disco. Och sen den som är mer anpassad för webbsäkerhet är den. Innocent Code heter den. Väldigt bra böcker, tycker vi. Och sen nu tänkte vi gå igenom snabbt vad kursen innehåller. Allt detta kommer att läggas ut på Disco förstås. Och så börjar kursen med de här första Ja, delarna. Ja. jo, jag har ju den första delen av kursen här, den som handlar mer allmänt om datasäkerhet så att säga. Och börja från början med en liten introduktion till ämnet datasäkerhet. Vad är det för beståndsdelar och vad är det för saker man tänker på när man hanterar datasäkerhet? Efter det så går vi vidare på ett kapitel som heter säkerhetsarkitekturer. Det handlar väl till största delen om hur man går tillväga för att få in en välfungerande säkerhetsarkitektur i en organisation. Det är roligare än det låter faktiskt. Efter det så blir det ett pass som handlar om kryptering. Ett jättespännande pass, om jag får säga det själv. Efter det så tar vi och kör brandväggar. Det finns ju massa olika former utav brandväggar. Vi går igenom alla varianterna som finns och hur de här fungerar. Och så avslutar vi min första del utav kursen med något som kallas för konstruktionsprinciper. Och det är ytterligare saker att tänka på då när man hanterar säkerhet på ett företag. Sen kommer Will. Ja, då tar jag stafettpinnen och första delen blir som ni kallar webbsäkerhet och då blir det, man kan säga, en upprepning av den modulen ni hade i webbprogrammering där vi allmänt pratar om webbsäkerhet. Så den kan ni luta er tillbaka och läsa en gång till kan man säga. Och sen bryter jag isär dem och fördjupar oss i de här bitarna som jag inte gjorde en fördjupning i webbprogrammeringskursen. Och det var att skicka data, det vill säga validera data in och ut. Och hantera igen datan, cross-site scripting, XSS som jag pratat om. Och sen lite med trojaner, hantera lösenord. Och sen SQL Inject och allt sånt ingår i det. Och sen allra sista, efter vi har gått igenom webbsäkerhetsbitarna och de här första, det är en repetition som jag tror Krille kommer att hålla i. Ja, det tror jag. Ja. Sen är det självfallet, det är en högskolekurs och då ingår det lite examination eller examinerande delar. Det är tre saker. Det är en inlämningsuppgift, sex labbar och en tenta. Inlämningsuppgift blir en skriftlig essä, kan man säga, av en viss längd. Allt förklarande kommer ni hitta på Disco sen, men allmänt kan man säga att ni kommer att välja ut ett ämne ur böckerna som ni ska skriva fördjupningar i och skriva en liten uppsats om den och göra den individuellt och lämna in. Och sen sex labbarna, vill du ta och prata snabbt om dem? Kan ju sägas det för den inlämningsuppgiften också att tycker ni att alla ämnen som vi har hittat på är Absolut, jättetråkiga ja, absolut. så funkar det att hitta på något ämne själv också. Men säg till oss före så att det blir lite inom kursens spännvidd i alla fall. Men är det något annat ni vill skriva om så hör av er bara. Det är säkerligen helt okej. Labbarna som sagt då, det är sex stycken. Lite varierande svårighetsgrad på labbarna såklart, men de flesta av dem är ändå ganska så smidiga att göra tror jag. Ni ska börja med att göra en liten krypteringslabb. Där ska ni skriva en liten webbsida som kan kryptera en text med hjälp av ett skiffer som heter Caesar-skiffer.
Sen ska ni märka att JavaScript-kontroller går att komma förbi på några olika sätt. Ni ska visa upp POP-filer från en klient med hjälp av ett litet oskyldigt formulär. Ni ska märka att URL:en är fel ställe att skicka hemligheter i. Sen blir det live på cross-site scripting. Där ska ni ta er in på en sida som administratör utan att ni har liksom loggat in som administratör. Ni ska stjäla en session helt enkelt. Stjäla en cookie och sen injekta den här cookien på stackarens dator så att ni kommer in på det sättet. Avslutningsvis så är det en labb om SQL injections som ni ska använda för att med hjälp av ett SQL-kommando få fram ett lagrat lösenord och sen ska ni knäcka det här lösenordet för att bli administratörer på en sida som ni inte ens får lov att komma in på. Den här kursen låter så skojig över gården själv. Jag precis. Ska vi lägga ner det här och gården istället? Det tror jag. Ja, det gör det. Ja, det. Mm. Ja, och sen till slut så blir det efter det en tenta. Då kör vi ungefär samma som ni har gjort hittills. Det blir en hemtenta under en viss tid som vi lägger ut. Och jag tror vi inte helt diskuterar klart, men det blir någon sorts fråga som ni ska lösa under den här tiden. Yes. Ja, det är allt för oss. Som sagt, allting kan man lägga sig ut på Disco. Och som vanligt, om det finns några frågor så ses vi antingen, eller ses, vi hörs antingen via e-post eller Maratech, MSN, chat och så vidare. Då säger jag hej så länge. Ja, ja. Kom på en grej till förresten. Japp, kör. Måndagar är det föreläsningar. Japp. Och onsdagar är det handledning om Maratech. Ja, och det ska synas i Disco. Om det inte så skrika. Ja, precis. Hej så länge. Hej då.